Hallå igen. Hörni, det är dags för en ny episod utav Yamaha 1100 Dragstar. Vi har kommit fram till bromsarna och jag tänkte att vi ska börja med bakbromsarna. Från början så hade jag bara tänkt byta ut bromsvätskan. Men utav någon anledning, vet inte riktigt varför, så fick jag för mig att jag skruvar ner och tittar och ser lite hur bromsbackarna ser ut. För det är väldigt, väldigt svårt att se när de sitter på motorcykeln. För med får ni se vad jag upptäckte. Bromsbackarna, de sitter ju här. Och hur jag än tittar, ni ser själva, jag försöker hitta olika vinklar och allting. Jag ser aldrig riktigt hur mycket det finns kvar. Så jag började med att lossa. Jag har ju ändå suttit på ljuddämparen. Så jag började att ta av det här fästet för ljuddämparen. Nästa steg, lossa den här. Få lös slangen. Och så tar vi av de här två bultarna som håller själva oket. Kolla. Hon fan helt slut. Ha. Jag såg mina händer. De har redan börjat bli svarta. Så frugan. Handskar på. Så blir det inte så sketet i handfatet när jag kommer in sen. Här är ett lock. Det är bara hur man ska göra. Det är mycket lättare. Pressa den långt, långt in bara. Så slipper du få sånt här fullt märke i den. Så. Sprinten rakt ut. Andra sidan också. Jag tar min favoritverktyg, min pillemojkrok. Ute. Känner vi på. Titta. Kommer det till att den här. Och där får den andra spännaren. De här hade inga många mil kvar. Jävlar vilka bromsar jag kommer få sen. Se, nu sitter jag upp bra. Eller kanske så. Bom, glasögon ordentligt. Så, vi pausar den här videon här. Vi beställer nya bromsbackar. De är ju obefintliga. Alltså, man kan ju undra, sommaren som jag körde jag bara som en käring och bromsade hela tiden. Ja. Vi beställer nya. Ja, nu börjar man fundera, undrar hur de ser ut där framme. Man ska börja ställa dit samtidigt, men... en sak i tag... Ja, nu blir jag ju sådär. Nej, vi beställer nya hit och så fortsätter vi videon när de har kommit. Det har gått en vecka, ärligt talat, det har nog gått 2 veckor sedan vi började med projektet bakbromsarna. Ett par nya, köpta på Lugnes i Borås, får ingenting betalt för att säga det, absolut inte. Men jag gillar stället, det är bra hjälp, trevlig personal. Och ni ser skillnaden. De kommer bli jättefina. Samtidigt har jag köpt den här på IKH.
ett litet verktyg för att pressa tillbaka kolvarna. Biltema är bra mycket billigare, men den här känns mer kraftfull. Jag tror ju att jag gjorde ett bra köp. Ska vi se om den funkar också. Vi har oket här, kolvarna ut en bit. Skruvar ihop den lite. Så vi får in den. Se om det går att se samtidigt. Där ligger den. Och skruva på den för att pressa in kolvarna. Kommer han fint. Det är lite det som är problemet med det här verktyget. Eller de här verktygen. När du inte har dem här i. Så får du trycket högst upp på kolven. Så han trycker sig lite snett. Så det är därför jag fick byta sida på gånger. Nu har han kommit in så pass långt så att nu är det bara att vrida på. Så. Då går vi på nästa steg. Vi monterar tillbaka allting. Sätter dit de nya backarna. Och så byter vi bromsvätska. Lite bromsoksfett. Det är ju inte... Det är väl klart att du är utsatt. Men det är inte som på en bil. Du kör ju inte motorcykel riktigt på samma sätt som en bil. I ur och skur och... Över allting så att... Men det är ju rätt nice att ha det lite uppsmort i alla fall. Har vi en. Tar ut den andra också. Vi på lite till kanten här. Lite där. Sprintan. Så. Den ena sidan. Få fram hålet där. Jag vet inte om det går att se. Så. Och ta bort lite överflödigt fett. Kolla skivan. Den sitter med skruvar här. Här saknas den. Undrar var den har tagit vägen. De är ju
Alltså, den kan inte ha lossat under drift. Jag tror inte det är någon fara med skivan. Egentligen att det bara har suttit, varit borta i en skruv. Absolut inte. Jag är mest fundersam på hur den har försvunnit. Så, vi ska skruva tillbaka de här. 23 newton ska det vara. Plus att det ska vara Loctite på dem. Vi lägger på här lite grann. Öppnar upp dem. Jag vet inte hur mycket. Det där känns väl rätt bra. Och så tittar ni här. Alltså den är ju nästan, jag drar bara in den i en liten, ja, den har ju knappt ute någonting. Så kommer den mot svingen här. Redan där tar den i. Den måste in helt och hållet för att komma förbi svingen. Så man undrar ju hur en sån här lång skruv har kunnat hoppa ut av sig själv. Eller om den inte har blivit ditskruvad. Och med andra handen. Där har vi den. Ta den nya rackan. Loctite. Det här har till mina spinningskor. Så att inte klossarna ska hoppa ur när man har kassar. Så, de snurrar förbi fint där. Okej, okay. Det här blir spännande. Jag hade gjort det här förut. Men vi börjar med att ta bort själva behållaren. Du kan lätta på locket på den. Så. Då ser vi bromsvätskan. Stycken olika förslag. Ja, men fyll på hela tiden, släpp ut här och så ser du skillnad när du, den nya kommer in. Men jag vet inte, jag tänker snarare om jag tömmer allt så vet jag ju säkert att det bara är ny bromsvätska i. Här har vi luftaren. Ärligt talat, jag vet inte hur den fungerar. Men så pass mycket. Vi sätter den här på luftaren. Ja, med korken där. Lättar lite lätt här så att vi... Den sitter knappt någonting. Sätter på den. På något vis. Släpper efter. Andra måste borta. Kommer lite vatska där.
Så, nu har vi sugit ut allting. Det är tomt i behållaren. Och här bak kommer det egentligen ingenting längre. Så jag tänker, nu fyller vi på utav den nya, så gör vi färdigt det, eller vad det heter. Det här är väl det närmaste en Indian motorcykel jag kommer. Bromsvätska för en Indian. Det ska väl duga till den här stackaren. Se här, vi kan fylla upp och hålla den här utan att sumpa för mycket bromsvätska. Så, den är full. Kommer det ett fint flöde utan massa luft. Så. Bromsvätska bytt bak. Färdigt. Jag läste lite mer om det. Man fyller upp den här. Och så sätter man in den här. Vad ska man kalla det för? Jag vet inte. Man sätter i den gummimojen där i alla fall. Och så menar de på att man bromsar, täpper luftskruven och så väntar man tills det rinner ut ren vätska. Lätta på skruven, bromsar. Och vi ser, nu kommer den ut här vätskan. Inga luftbubblor, någonting i. Så det hade nog blivit rätt bra det jag hade gjort. Men det var bra mycket enklare att se det istället för att köra med luftsprutan på den. Ja, eller vad man nu gjorde. Man skapar ju ett tryck och den ska skapa ett sug. Vet inte riktigt hur det där fungerar. 8 newton ska den dra sig. Ursäkta, nu ljuger jag. 6 newton ska den dra sig. Locket här ordentligt. Tillbaka med skruven här bak. Så. Det var det jag hade om bromsarna idag. Nu tänkte jag sätta på lite popmusik. Skruva tillbaka ljuddämparen. Inget att se på. Så jag tänkte skita och filma det. Och så kan jag ha lite kul i garaget istället. Ja men visst, det är kul att filma. Och det är kul att göra de här filmerna. Men det är jäkla tråkigt att inte ha ljud på. Jag kommer göra en sak till. Och det kommer typ nu. Nej, det gjorde inte. Den här gamla bromsvätskan. Den såg inte nice ut. Då kan vi se skillnaden på det. Så... det kommer. Du. Här har vi.
Tre stycken. Gick inte sådär jättesnabbt. Vi hade inga hemma. Nu ska vi hälla upp och jämföra hur bronsvätskan ser ut gentemot den nya. Här har vi den nya. Den är jättegenomskinlig och fin. Nu tar vi fram den gamla. Man ser inte igenom den jättegrumliga. Sätter upp dem jämte varandra där. Man kan ju verkligen undra när det här var bytt senast. Skillnad va? Nu har vi bara frambromsen och jag likadant med. Det där får vara det sista för idag. Det är dags att åka och tvätta bilen. Hoppas jag har det bra där ute och ni slipper allt vad som heter med coronavirus att göra. Så syns vi snart igen. Ha det gott. Hej med er.